AIK har Isak med sig. Och Bassi söker skottläge och skjuter. Men det kommer mycket riktigt en signal härifrån Al-Hakim, därför att det har tagit eld i både flaggor och konfetti på bortaläktaren. Och tjock rök sprids upp på långsidesläktaren där vi befinner oss, Erik. Ja, tråkigt återigen här. Jag vet inte om man kallar det tifo eller vad det är, men det är, de grillar på bortaklackarna. Ja, det syntes ganska snabbt att det var en eld och att den spred sig snabbt där. Man påkallade dels funktionärernas uppmärksamhet här kring arenan, men även domaren, och sa att det är någonting som håller på att hända där. Man måste naturligtvis se till att det inte kan bli någon fara för personens säkerhet där. Det tog fyr i ett par flaggor, ungefär i alla fall några meter ner i klacken på den vänstra sidan, som tog fyr, och då gick det ganska så snabbt där. Jag hoppas att man nu släcker det här illa kvickt och att den här matchen kan fortsätta där. Det är naturligtvis viktigast att det inte finns någon risk att det sprids mer. Tack för rapporten, Jonas. Ja, det brann i flaggor som vi hörde. Vi såg också hur det brann i pappersrullar. Det som man alltså hade använt tidigare för en fin koreografi. Men det är såklart väldigt, väldigt brännbart. Ja, det är tråkigt när man sätter igång det. Vi vill ju spela fotboll här, såklart. Och nu tänds